God morgon från stugan. Vi kör tidigt jobb här innan backen. Jag redigerar, vill med thumbnail. Sasha haft möten. Emil försöker bara störa för oss andra. Ha semester. Alltså, förbereder oss för en riktigt sjuk dag. Kolla det här. Helt galet. Och idag ska vi ut på äventyr. Är ni laddade? Ja. Sasha ska jobba en dag till. Jag är laddad på att ni ska iväg. Ja, det ska bli riktigt kul. Jag ska bara spara ner videon, sen ska jag visa och förklara vad det är vi ska ut och göra. Så medan det så kan ni få se något, några snygga klipp på vår vackra miljö här ute. Ni nöter av de där goa shotsen på den fina miljön som är här ute. Nu har solen tagit sig ännu högre upp. Vloggen är helt klar. Emil, jag ser ni får dra ut i backen. Jag får peka och filma på allting hela tiden. Det ser så jävla roligt ut. Det som jag skulle säga innan var att vi ska ha ett äventyr idag. Det är därför vi har de här grejerna. Och det är för att vi ska ut på tur. Så att jag ska ha mina turpjäxor som fungerar i mina turbindningar. Och för er som inte vet så är turen när man går upp fast man har skidorna fortfarande på sig. Ska visa det i backen. Och då är det som så att de här är lite sköna grejer för att jag kan klicka ur den. Så går det liksom att vinkla den bakåt också. Så det blir mer som att gå i en vanlig sko. Sen man ska åka. Och en annan uppdatering är att hälften av alla liftar är stängda. På grund av att det är för kallt. Aldrig varit med om något liknande. Så att det är typ för farligt för att åka. Och för farligt för liftgubbarna. Och säkert för liften också. För att köldeffekten är helt brutal tydligen. Det är bara minus 18, men jag tror det är så fuktigt ute. Så att det är alldeles för kallt. Och det känns ju lite sådär med tanke på att jag förfrös mina tår igår. Jag tror jag sparar det från att se den bilden. För att mina tår var helt, det var helt gult. Ingen känsel. Så att det ska bli spännande att se hur fasen vi ska klara den här dagen. Så, dubbla undersäsbyxor, tjocktröja, dunjacka och skaljacka. Jag hoppas det hjälper. Jag kan inte rädda mina fötter, så jag hoppas att värmen från när man går hjälper lite i alla fall. En annan kul grej är att Vilma och Emil har fått låna, det låter så kul att säga Vilma och Emil, men i alla fall de har fått låna splitboards. Ja, det är ju som två skidor. Precis. Vi får se sen, jag tror vi kommer skratta lite åt dem när de ska försöka gå med de här. Det är inte lätt att gå med turskidor första gången, och nu ska de gå med tursnowboards. Nej, det blir spännande. Men nu ska vi ta oss ut i kylan. Kommit lite snö över natten, Emil är redo, första gången i splitboard. Gula faran är det idag med den gula riggan. Alltså det är så vackert. Och som jag sa innan så är det ju inga liftar som är öppna idag typ på grund av kylan. Så att det är ju tur att vi har stighuda så vi kan gå upp istället. Ta oss till toppen på the old fashion way istället. Hallå, fick du se renar eller? Alltså jag fick världens åk med dem. Fick du? Har du det på film? Ja. Vi måste visa här nu. Okej, direkt på. Direkt. Måste visa på riktigt också, jag klipper in det. Jag klipper in det. Bra. Då har vi tagit oss upp på första liften. Kylan börjar tränga sig på lite, men så kallt som någon beskrev det tycker jag inte det är riktigt än. Det är väldigt starka vindar överallt där och från högersidan. Så vi får se om det åket jag tänkte vi skulle gå upp på är i lä eller inte. Men först, för att bli lite varm i kläderna, ska vi ta ett piståk här, för de har ju helt nya brädor. My focus been drifting away from you. Just wasn't our time, our time. Okej, vi får se om detta ens är möjligt, för att det blåser så otroligt mycket, det är svinkallt. Kalle, kan du visa på din mobil eller? Helst inte, men det kan jag. Se här, där står det. VM-åttan stängd, grund och kyla. Går in på sjätte varvet. Emil Stigfeldt inte i ledningen! Rudolf på en andra plats! Han tar igen spåret! Han går över rötterna! Min kropp är jättevarm. Men mina tår, på grund av att jag förfrusta mig igår, så är de, alltså de är typ förfrusta redan nu. Och det är det som stressar mig, så jag vet att jag kommer kunna gå hela vägen. Te här i alla fall, se om det hjälper. Man ska hälla det över pjäxorna, eller hur? Problemet är att pjäxor är så tajta. Så jag får ut och blod i dem även om resten kroppen är varm. Resten är verkligen typ svettig. Det här är oskönt. Nej, det här går inte. Det är, alltså, om vi går upp här så är det bara storm och mina fötter är förfrusta. Jag måste dra till stugan och värma mig.
se om jag drar ut efter luft, för att det här, det går inte. Det är för farligt. Ska vi då tyvärr lämna tillbaka de här splitboardsen direkt? Ja, ni får kommentera om ni vet något bra ställe jag kan köpa en. Det är ju dags för Vilma att skaffa en sån här så vi kan gå på tur när det inte är så här kallt. Verkligen, alltså. Det är så värt. Sen ska vi se om bilen startar här. Det är is överallt, det blir spännande. Ni får höra en kallstart, det får ni göra, jag lovar. Vilma, filma. Är det godkänt? Är det det? Ja. Nu när motorn äntligen är varm så måste jag bjuda på en liten sån här rackare. Så jag sa vi alla grannar, men... Nu är det bra. Lyckad revning och lyckad handling här. Jag lyckades hitta någonting som ska värma mina fötter, tror jag. Så att imorgon, då jäklar, ska vi kunna åka skidor hela dagen. Vi ska bjuda lillebrorsan på middag idag. Ni får verkligen vara med här hela tiden. Lite mysvlogg. Haft en god middag, men jag tänker att jag kan inte bara låta ha den här halvtaskiga skiddagen när jag klagar på hur kallt det är, så att vi får fortsätta den här vloggen imorgon. Så det blir en två dagars vlogg, men ni ska fan få se lite skiddag. Kallar du dagens vlogg en skidvlogg? Nej, jag kallar den en skitvlogg hittills. Men det här är ju liksom verkligheten, det är så det. Men nu har jag köpt några värmeplattor, så jag hoppas det blir bättre imorgon. Yes, får ni har se. Du gjort det? Ja, jag gjorde det. Jag köpte värmeplattor. Så när man... Se. Ja, såna engångs typ. Jag trodde det var sån. Fast de håller ju flera timmar. Så det blir långskidor imorgon. Det blir långskidor imorgon. God morgon. Vi gör ett nytt försök idag. Får se, det är ju faktiskt känns kallare idag. För att det är ingen sol än så länge. Men vi gör ett nytt försök. Jag har på mig dubbla jackor. Jag har de här pjäxvärmsgrejerna som jag hoppas hjälper i alla fall. Så jag kan vara ute lite längre idag. De ska hålla i typ 6-7 timmar. Hon sa det. Men sen vet vi inte hur länge mina fötter håller. Det, nej, det är en annan fråga. Men idag ska jag först hjälpa dem här att åka lite skidor. De ska lära sig testa åka skidor till sin kanal. Och sen ska jag bjuda på lite action på min kanal, hoppas jag. Så först nu ska jag hjälpa dem. Och sen återkommer vi här. Ja, vi får se om de är skidproffs eller inte. Ja, det är målet. Är du det? Jajamän. Vänta upp med Edvin. Ska vi se om jag kan line efter dig på den svarta här. Det känns fan skitläskigt. Du, det kommer vara aschill alltså. Kör bonden efter, meter efter mig. Så. Ja, vi kör väl det. Ja, kör vi. Kom på en jävla dusch bara! Hur mycket ser man egentligen? Man ser alltså några procent bara! Och den procenten är under 50. Det är så alltså? Ja. Det är faktiskt, man ser inte ens horisonten. Nej. Alltså, jag vet inte om man åker på moln eller på snö. Alltså, det är perfekt läge för dig att visa dina skills. Absolut inte. Jag kan gömma mig i snö. Vi får testa det bättre väder. 100%. Nej, det var inte mycket till åkning idag i denna vloggen. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt till er, men det är sånt som händer. Men en sak återstår, och det är åket ner till huset och hoppa från hustaket. Jag hoppas jag kan möta upp med Sampans polare typ imorgon igen och se om vi kan hitta på något kul. För att det ska bli fint väder nu. Och nu när vi ändå är här så tänker jag säga så här att det är faktiskt en giveaway äntligen i denna vloggen. Tillsammans med Heli Hansen ger jag iväg en sån här jacka. Den jackan jag kör i, helt ny. Är du en tjej så får du såklart välja en tjejmodell, och finns inte din storlek får du välja en annan färg. Det enda du behöver göra för att vinna jackan till det här priset, det är att gilla videon, prenumerera på min kanal, följ Heli Hansen, skriv på Instagram. Allting finns länkat i beskrivningen och där hittar ni även mer info. Fy fan vad kul, jag vill verkligen sätta fram emot och ge tillbaka till er för att vi har nått 20 000, snart 25 000 prenumeranter. Och det är så fruktansvärt kul. Jag är så sjukt glad. För det är ni
som får mig att fortsätta vilja göra detta. Trots att det är som idag. Minus 25 grader typ. Och svinkallt. Så tar jag ändå upp kameran. För att det är så sjukt kul att dela med allting till er. Det är fan bäst. Och då måste jag stanna och sätta på mig goggles innan jag slaktar mina ögon här bland alla träd. Kör vi. Sista åket för idag. Eller nej, man ska aldrig ta sista åket. Utan vi tar ett åk till efter detta. Får vi låtsas om i alla fall. Innan jag kör in i ett träd här. Femma igen. Ska jag hoppa härifrån nu då? Får landa där? Det är ganska högt ändå. Men det måste vi göra innan jag hoppar in i bastun. Lite action måste jag bjuda på. Oj, fågel där. Får ni? Nu snackar jag för mycket skit. Nu hoppar vi från taket istället. Kör vi då. Det här är lite halt typ. Och stå. Fan, det är ganska högt då. Nej, det här var inte alls nice. Ska jag? Ja, det är bara att köra. Jag kör lite sitthopp typ. Ah, fy fan. Det här kommer göra ont tror jag. Det tror jag med. Jag kör så härifrån då. För då var mesa så här. Ja, det var riktigt mesigt. Så är mesa så. Då kör vi. Ja. Aj. Ah, det var inte alls skönt. Ah, jag gick igenom. Jag sa ju det. Aj! Kan jag göra något sånt här? Det var skitdumt gjort. Jag är ingen jackass, jag är bara en skidåkare. Vi lägger ner detta. Aj, vad ont det gjorde. Jävligt nice. Mycket snö godhet här. Det är mycket mjukare att landa med skidor än med skor. För att de går ju igenom. Åh, jävlar blöt jag. Nu blir det bastu. Efter en kall dag i backen. Bastu. Tusen tack till er som kollade. Lycka till i tävlingen. Och så ses vi på onsdag igen. Och då blir det en dunder och skidvideo. För att det ska bli strålande solsken. Och det har kommit massa nysnö. Så jäkla nice. Så ha det bäst. Hej då.